Jag har fått någon. Det är som en jultomte. Ja, som en tack. Kommer jag läsa en kort video? Som du ska få. Jag tror att det blir svårt nu. Ja, jag vet. Men det är bara 2 minuter. Det går inte att göra svårt med 2 minuter långa. Jo. Nej, 1 minut till gränsen. Då kommer jag klippa bort 2 minuter av videon. Eller vad? Mm. Jag trycker det här. Kort video. Nej. Fast jag trycker på video. Så. Nu gör jag en vanlig video bara. Inte svårt. Titta till videon. Ja. Fast jag tror inte ska jag sätta ihop de 2 orden. Ta en till. Nej, det är inte alls. Ja, det ska inte vara, det ska vara sammansatta ord. Så ta bort mellanrummet. Slipper du göra om med mobildata. Lyssna på utropet nu. Kanske fel på dörren. Är det kolsvart ute? Hur mycket är klockan? Oj, det är ganska tidigt. Nästa, universitetet. Därefter, Malby. Borde säga byta till tunnelbanan. Här ser man också avgångarna. Ska vi ta bussen så? Om 3 minuter. Vi kan fråga om vi får åka utan biljett. Nej, här har vi stationen. All right. Ska man aktivera dörren här innan? Här är min nödbroms. Ja, det är typ det.